Hej, det är Jakob och idag är det ju fredag och då tänkte vi fira helgen med lite hållfasthetslära och AMSYS 19.2. Här har vi en cirkulär stång med två diametrar och belastas med en kraft S. S har vi 5000 newton och vi har arean på stången till i en kvadratcentimeter och A2 2 kvadratcentimeter. Och då räknar vi ut analytiskt att spänningen i sektion 1, sigma 1, blir 50 megapascal och sigma 2 25 megapascal. Och sen för att göra en fin beräkning behöver vi diametern på de olika sektionerna, så här blir det ju en förenkling. Vi tappar lite decimaler. Diameter 1 11,28 mm och diameter 2 15,96 mm. Och vi ska göra den här analysen för att räkna ut då. Det är ju normalspänningen i sektion 1 och 2, det är det vi ska räkna ut. Och då ska vi få ungefär 50 och 25 i de olika sektionerna. I den tunnare omkring 50 och i den tjockare 25. Så vi börjar starta ANSYS 19.2 som är gratis. Man kan ladda ner studentversionen och välja Static Structural och dubbelklicka. Engineering Data behöver vi inte ändra för att vi ska inte ha nedböjningen, vi ska ha spänningen och spänningen är ju kraften genom arean. Precis. Och då har vi ju inte elasticitetsmodulen som vi har fått ändra i den förra tutorials. Så vi kan börja med geometrin. Ska vi ändra och då tar vi och högerklickar och New Design Model Geometry startar den. Och vi ändrar units till millimeter, tar XY-planet och väljer den, tar sketching, tar circle, tar mittpunkten, ritar ut och sen dimensionering, diameter, D1 och där ska vi ha 15,96 mm. Och sen blir det Extrude Generate. Och sen markerar vi här uppe så vi väljer Face. Markerar den. Och vi vill rita på den. Tar vi Sketching igen. Circle. Gör mittpunkten. Drar ut lite. Och sätter Dimensions. Diameter. Och sätter 11,28 tror jag det var, bäst vi kollar det igen. 11,28, det stämmer bra det. Och sen tar vi Extrude. Ja just det ja, nu var jag lite snabb här. Vi tar 15 då. Det kommer ju inte funka om vi har för långa och smala. Det kan bli vi tar det där och generate.
går vi tillbaka till den då. Och ändrar den till 15 också. Generate. Så ja, nu har vi 15, 15. Det var snabbt gjort. Så, då är vi klara med geometrin. Stänger ner. Och dubbelklickar på modell. Ta ett litet tag för den och starta. Och där ska vi skapa. Ja, nu kommer den. Vi ska välja vad vi vill ha för solution. Insert. Stress ska vi ha. Vi tar för Mises. Och sen ska vi ha ett mesh. Vi tar autogenererat. Så får vi ett mesh som är ganska så stort. Det var väl allt vi skulle göra. Ja, det var det. Stänger ner den. Tar vi setup. Dubbelklickar på setup. Så kommer vi starta. Mechanical workbench. Kommer att ta ett litet tag. Och då har vi de här. Vi sätter fix support på den här. Apply. Då har vi satt den fast inspänd. Och sen ska vi ha en kraft där. Force. Väljer vi den där. Glöm inte att ta apply. Och vi ska ha 5000 och där ser vi med pilen att den är rätt, annars kunde vi valt direction på den knappen där och ändrat och flippat. Men då är det rätt där också. Jag bara tänker tyst nu. Är det någonting jag har missat nu? Ja, det märker vi. Det märker vi. Men vi tar och löser detta. Och den gick igång. Där har vi spänningarna i den här. Och det kommer ju inte gälla vid den här ja, kanten nu, utan vi jämför normalspänningen i den här sektionen och i den sektionen i mitten på den. Och sen kan vi ta section plane och dra ett streck så får vi hålsrör inuti den. Och så tar vi probe. Och så ser vi att vi får nästan 50 megapascal på den och det är ju nästan exakt vad vi hade som vi räknade ut att det var ju 50 då och sen här är det inte lika bra. Då har vi tappat världen. Då får vi den till ja, nästan 23 megapascal. Det man kan testa och göra då när det skiljer hyfsat mycket från analytiskt är att
sätta. Så ja, där har vi den. En body där ja. Och det var inte så fasligt stort nät jämfört med. Om vi testar sänka den till 1 mm. Så att vi har ett finare utnät. Vi hoppas att vi får det godkänt. Och det verkar vi ha fått ju. Och får, i och med att man har en gratis licens så kan man inte ha det för fint nät. Ja, det kunde vi inte. Vi kunde inte göra det finare. Det var just tråkigt. Om vi testar 0,2 då. Jag tror gränsen går vid 1 mm. Nej, den gillar inte det. Vi fick inte igenom det. Ungefär vi hade innan ja. Och det är ingen stor skillnad. Det är ungefär 23 dagar och 50 dagar. Så då har blivit lite förlorat lite kraft i den här. Vad heter det? Den kanske har böjt sig lite. När vi får minska diametern. Men det är i alla fall så här man kan testa att göra en fenberäkning och få ut normalspänningen med hjälp av ANSYS 19.2. Så då har vi jämfört det vi gjort med en fenberäkning med analytisk som ser ut så här. Så det var allt för idag och tack så mycket för att ni lyssnade. Tack, hej hej.